Jo. Hej allihopa och välkomna till mig i min kanal. Idag har jag en gäst med mig som jag sa förut. Bussy Pig. Ja. Och vi ska göra en liten rolig challenge, men det kommer vi till senare i videon, för att nu kommer ett litet inslag här i samarbete med Nextory. Jag har gjort samarbete med dem förut, och det är då en app där du kan lyssna på ljudböcker och läsa böcker liksom på appen. Och jag använder det mest för att lyssna på böcker. Det hjälper till i skolan ifall man har någon bok som man inte vill läsa, kan man lyssna istället. Och jag kommer länka Nextory en länk här nere. Så om ni klickar på länken så kommer ni komma till mitt erbjudande där ni får en månad gratis på Nextory så ni kan testa appen. Ni vet ju Miss Isabelle YouTubern, Lisa. Hon har gjort en bok som heter Ni vann aldrig. Och den här boken handlar om hennes skolgång som hon hade det väldigt tufft med för hon blev mobbad. Och utsatt för kränkningar dagligen. Och i tonåren så vet ni att det är svårt att hitta sig själv. Och hon skriver om det också i boken. Hur hon liksom tog sig vägar för att bara säga fuck the haters. Och kolla vart hon är idag. Ja, jag vill läsa den här boken. Så en vardag för Mrs. Bell eller Lisa blev ett helvete för henne varje dag. För att det var samma saker som hände varje dag. Kränkningar hela tiden. Och ju mer populär hon alltså växte på YouTube och blev populär, så blev det värre i skolan, för då började de hålla på ännu mer. Och det där kan jag koppla till lite grann när det var äldre som gick i skolan. Det är inte så nu, men när det var äldre så var det också de där kommentarerna, typ onödiga kommentarerna. Och jag tror väldigt många ungdomar kan liksom koppla sin vardag till det hon pratar om, för det är ganska vanligt. Inte mobbning kanske, eller det är ganska vanligt, men hur man mår som tonåring ibland. Jag bytte skola och det blev inte bättre då. Och idag går inte hon i skolan för att hon gick ut nian. Och sen så slutade hon. Alltså hon gick inte, eller hon går inte gymnasiet. Så en stor shoutout till dig Lisa som har tagit dig igenom det här. Och när jag pratar om att det liksom pågått under hennes högstadie. För då hon höll på med YouTube när hon var mindre också. Så kommer jag tänka på en video som hette typ såhär ledsamhetskittet. Jag tror att många av er har sett den. Där hon berättar bara, om man är ledsen i skolan någon gång så har jag ett bra tips. Eller så här bra kit på vad du ska med dig för att dölja det typ. Och det kan ju ha någonting med att hon blev ledsen för att människor på mot henne. Alltså. Ja, jag har också följt henne på YouTube. Så glöm inte att kolla nere i min beskrivning ifall ni vill komma till länk där ni kan lyssna på Mrs. Bells bok eller vilken annan bok som helst i en månad. Så. Så, nu börjar vi med challengen som jag hade tänkt göra med Elvira. Och det är bara hon som kommer utföra här för att jag ska ut. Och jag har precis smickat om mig så jag orkar inte göra det igen. Ja, men här har vi en påse med en massa oanvänt smink som vi tänkte göra challenge med. Vad vi kommer göra så här, innan vi tar ner hennes hand här i, så kommer vi komma överens om ett parti i hennes ansikte som den här produkten ska hamna på. Och så vet vi inte vad det är. Och du får inte känna liksom bara, ah, den här är så bara ta upp någonting. Fattar du? Ja. Ja, så vi kör. Ja. Jag tänker att vi börjar med basen. Det är väl foundation. I hela ansiktet, eller? Fan vad läskigt, okej. Okay. Okej, är du beredd? Kolla bort då. Nej. Ett, två, dyk. Fort! Ge den. Hon fick en micro shadow. Från makeup store. En rosa. I ansiktet. Ja, men då kan jag få... Okej, nu har jag lite här. Då kör vi. Ja, men det här ser inte så dåligt ut. Tycker jag. Det kan jag köra. Sådana skick. Taskigt. Kapten Rövskägg är det här då. Sätt jag skägg på mig. Så jag känner att det är så tassat. Nej. Det är så jävla mycket för. Mm, för det är ju en bas som ska täcka. Täcka på dig. Men din huvud. Kan du kolla lite dit? Vart då? Ja.
Så där tycker jag blev ganska bra. Så nu ska vi väl gå. Vi går själva liksom, vad säger man, stegen man gör på vanlig smink. Så vi ska kasta in. Är du beredd? Okej, okay, jag får tro att du fick en blush. Jag fick bara rosa. Ja. Rosa. En blush. Tar vi med samma borste, tycker jag. Så, kolla upp. Oj, vilken fin. Ja, ah, jag fick öga. Oj. Lovar. Så blir det. Och efter det här så brukar jag gå på ögonbrynen. Så vi kör ögonbrynsprodukter. Ja, vad fan. Vi får bara sån här blush och sånt. Så här kommer jag se ut i ansiktet. Då kör vi det med en ögonbrynsborste. Det här kan även vara ögonskuggsborste, men vi lägger på ögonbrynen. Så här såg min, en av mina kompisar till skolan. Med rosa ögonbryn? Ja. Oj, så. Eller hon skulle ju ha... Svart. Var det crazy day? Nej. Det var vanlig day. Ja. Hon skulle så här... hon har typ ingen smink, tror jag. Och vänta, tyst. Det här kommer ju vidare på. Jag lägger inte så noggrant, för det går ju inte när... Jag liksom har en skugga som ändå hamnar överallt. Så det blev så där fint. Ja, berätta då. Ja, man ger in en vanlig bra smink. Så att jag skulle göra ögonbrynen. Jag trodde ni käkade att det var brunt. Men det blev rosa. Okay. Efter det här så brukar jag sätta mitt smink. Så vi tar puder. Ta in hela skuggan. Men Elvira, det här kommer ju fan bli skittråkigt. Jag ska inte ta om, eller? Nej. Jag säger. Jag vill rosa så att jag kommer vidare. Ja, då kör vi puder då. Det kommer som en rosa panter i fucking hela ansiktet. Det är kul för du tycker det är tråkigt. Ja, men jag vill ha något så här. Wow, vad kul. Det enda vi får är fan fula rosa hela tiden. Jag fick en rosa tröjan. Ja, så jävla fult blev det. Jag tänkte ha det här då. Nu så lägger vi blush. Tar ni av blushen och då kastar jag av dig från solen. Ja! Vad är det? Det här är lip color, står det. Alltså, ja. Ett lätt glans. Jävligt fult. Men... Nej, det var jag snyggt. Ja. Den här som länge har. Det var inte alls. På kinderna. Som blush. Det kommer bli kladdigt. Mitt hår fastnar ju. Bajs. Men sluta. Så här brukar jag lägga rouge runt lilla äpplet sådär. Man ser min lilla fina rouge. Ja. Ser du min rouge? Sådär. Jättefint tycker jag att det här blir. Så jag tar rosa igen. Vad är det nu då? Nu är det highlighter. Och det lägger jag under ögonbrynen här. Och det highlighter här. Och vi här. Ja, jag brukar inte lägga med näsan. Men vi kan göra det nu. Alltså, det enda du har i ansiktet är rosa. Nu fick hon då upp Milani liquid lipstick. Det här luktar. Så vi börjar under ögonbrynen. Fan vad nice det här kommer bli. Bella, men tänk om jag är kvar i skolan imorgon. Sån här. Vid amorbågen eller vad fan den heter.
Och där man egentligen lägger foundation. Nej, vad fan är det jag? Jävla skit alltså. Highlighter. Jag menar highlighter, manne! Det är bara rosa. Och sen då har vi näsan här. Sådär, fint. Ja. Nu kör vi ögonskugga. Är det bränt? Det är rosa. Okej, vad fan är det här? Luxa på den. Jaha, jag tror det. Ja, det är eye primer. Alltså ögonskuggsprimer. Vad bra. Kan vi lägga det först? Kan vi lägga riktigt ögonskugga sen? Jag vet att det ska sitta kvar. Jag orkar inte blanda ut. Men jag vet att det ska sitta kvar. Jo. Nej. Då kör vi ögonskugga. Åh, vi fick en brons såklart. This is so funny. Nej. Blunda. Sådär. Så jag vill se om jag har missat någonting. Läppstift. Ja. Rosa. Här. Ett och kör. Men nej, jag vill ha ett och kör. Nej. Ett och kör. Nej. Kör. Vad vill jag säga? Nej. Eller vi kan ha den här som en lipp. Alltså det här är ju läpppenna. Fett snyggt. Det var jättetråkigt där då. Vad gör? Men Bella! Okej, nu. Och där måste jag kolla här. Ja, kör nu. 1, 2, 3. Ja! Yeah, vad roligt. Sen tar man den här över. Usch, det är ju jelly. Nu bestämmer jag här. Det är jelly belly. Okej. Oh my god, vad coolt du. Och sen, för att det ska bli lite mer glitter, så tar man glitter. Sticks. Och det här är typ lös glitter eller någonting. Är det ananas? Wow. Jag tänker ta. Wow. Fett snygg. Alltså vad fan, det här var inte roligt när du bara fick fucking rosa saker. Åh. Oh. Ärligt alltså, jag blir arg. Ja, tack för att ni kollade på videon i alla fall. Ge henne fet jävla tumme upp. Om ni tycker att hon har rosa på sig. Och så glöm inte länken i beskrivningen. Då ses vi i nästa video. Puss! Ge dem en slängkyss då.